Jag var en sorts, man kan kalla det för en ung rebell som går emot och vill ändra på någonting som redan fungerar och etablerat. April 1986 så fick jag professorskapet och avdelningsläge i Oslo på det norska radiumhospitalet, gynekologisk avdelning. Jag kände ju omedelbart när jag kom att allting var inte så modernt och bra som jag hade trott. Till exempel överbehandling på livmoderhalskräft, att man gav radium till var kvinna före man opererade. Som i sin tur gav skada på äggstockarna, kastrerade kvinnorna. Jag menade att man, med duktiga kirurger som de var här på radiumhospitalet, så kunde man operera primärt och bara lavar och ge radium. I yngre patienter där man kunde göra en skonsam behandling så kunde till och med de få behålla sin fertilitet. Och det är ju det största man kan tänka sig, en gynkräftpatient får behålla sin fertilitet. Det var 34 sjukhus i Norge som opererade ovarialcancer. Det betyder att vissa av de små sjukhusen kunde göra 1-2 operationer per år. Och det duger icke. Och då tänkte jag att vi har kräftregistret i Norge. Så 2002 så var det tillsammans med överläkare Paulsen så fick vi tillåtelse att registrera alla opererade äggstockskräft i avancerat stadium. Och det var mycket viktig studie som visste att visst man opererades på universitetssjukhusen i Norge så gick det cirka 25% bättre när det gällde överlevelsen. Idag så opereras det kund på 4, kanske 5 städer i Norge. Äggstockskräft tillhör ju den gynekologiska kräftform som har den högsta dödligheten. Och det är tyvärr slik att fortfarande idag 2012 så diagnostiseras äggstockskräft alldeles för sent. Tittar vi på länder som Indien, Afrika, där kvinnorna föder många, många barn, så har du nästan ingen äggstockskräft. I västvärlden så har vi ökat antal ägglossningar. Och med ökat antal ägglossningar så kan det gå fel i reparationsmekanismen och då får du din äggstockskräft. Så mitt sätt att se på det allra, allra bästa är att kanske förhindra äggstockskräft genom att ge unga jäntor p-piller på ett rätt sätt, så får du samma effekt som att om hon hade gått gravid. Då skulle vi spara ungefär 50% av alla tillfällena. Inom gynonkologi så är det ju helt klart bekräftat att Norge är bäst, alltså nummer 1 i världen när det gäller livmoderhalskräft. Och det betyder att cirka 78% av alla livmoderhalskräftpatienterna i Norge blir helbryggade. Ett sätt att förhindra livmoderhalskräft är ju vårt screeningprogram. Och som senare har diskuterats, om man vaccinerar mot de kända stammar HPV. Och jag hoppas och tror att vi om 10-20 år kommer att se en klar nedgång och kanske en utrotning av livmoderhalskräften. Jag tror framtidens behandling är individbaserad och icke den här gamla stora att vi behandlar alla likt. Jag syns det har varit värt priset att få lite dritt då, eller utskällningar, direkta utskällningar. Att man saboterar och man förstör ett system. Det är inte lätt.